Har du varit sövd förut? Nej. Det är första gången? Ja. Känner du av den där? Känner du av någonting i det han sprutade in i? Nej. Hur känns det? Känns det snurrigt? Väldigt. Som en karusell. Nu kommer det sådana alldeles strax. Ta några djupare andetag. Det behövs. Jag får inte så mycket sömn i natt. Så.